Johan av Klintenstjärna har startat organisationen Varken medelklass eller kamratuppfostrad. Men många unga radikaliseras i det slutna överklassumgänget och åker till IS. IS? Internatskolor. Det jag behöver, det är några kartor modiodal, va? Om du sätter dig ner i stolen där, knäpper upp skjortan, ska jag börja med att lyssna lite på ditt hjärta. Vad gör du nu? Jag ska tanka. Och vad är det du har i tanken då? Fossila bränslen, va? Nej, jag kör på det nya drivmedlet, ED95. Jag visste det, du pratas om miljötänk och sånt och så åker de här bjässarna runt och sprutar ut koldioxid. Men lösningen är inte fler ostronbarer för de unga, utan vi måste börja ifrågasätta destruktiva idéer från flera hundra år tillbaka i tiden. Skäms du inte att få åka runt i en sån här? Nej, jag kör på ED95. Va? Vad vill du? Lyssna på honom. Men säg att han kör på ED95. Det är det nya miljövänliga drivmedlet. Ja. Ja, jag ber om ursäkt. Fan. Helvete. Fan. Nej, vi tar det. Erik! Nu blir den här skitig ju. Vad fick de med sig? Ja, du, det ska vi se här. Här står allt de fick med sig. Så. LED-TV, PlayStation 4, VR, massagestol. Men allt det här är ju inhandlat idag, klockan 10:10. Och ni tecknade hemförsäkringen i morse? Ja, det är väl inte fel att teckna hemförsäkring, eller vad?